Hejsan. Idag ska vi ta och uppdatera ett Gigabyte moderkort med några få enkla steg. Och innan vi gör det så behöver man ha själva BIOS-filen som jag i det här fallet har redan sparat på skrivbordet i förväg. För att kunna ta del av själva BIOS-filen ska ni besöka gigabyte.se. Och på själva sidan så ser ni längst upp till högra hörnet så ser ni en sökruta där ni kan mata in själva modellnumret på ert moderkort ni ska uppdatera. När ni matar in själva modellnumret så kommer ni ibland kunna se olika revisionsnummer. Dessa revisionsnummer är lika viktiga som själva BIOS-filen är. Och för att få rätt version så måste ni veta vilken revision ert moderkort har. Själva revisionsnumret finns lokaliserat på etiketten på moderkortskartongen. Alternativt kan ni även se den på moderkortet på längst ner till vänster sida av moderkortet. Det ni kan göra då att när ni lokaliserat den BIOS-fil ni ska använda, spara den lämpligtvis på skrivbordet för att enkelt kunna komma åt den. Nästa steg är givetvis själva mediet vi ska uppdatera med. Och här använder vi bara ett enkelt USB-minne. Vilket USB-minne som helst fungerar. Det enda som är kravet är att vi måste formatera den i FAT32-läge. Nu har jag redan anslutit mitt USB till datorn så att jag tar och öppnar utforskaren. Och högerklickar på själva USB-minnet och väljer formatera. Här ser jag till att FAT32 standard är vald och kryssar i snabbformatering och trycker på starta. Nu när formateringen är klar så kan jag stänga ner själva rutan, öppna upp utforskaren igen och gå in i minnet. Det vi ska ha nu är själva materialet till USB-minnet så jag klickar och drar och kopierar själva BIOS-filen till USB-minnet. Men vi är inte riktigt klara än. Det vi ska göra här är att vi måste extrahera ut materialet från exe-filen som vi har tagit hem. Och enklast det här är att bara dubbelklicka på filen och låta programmet plocka upp innehållet direkt i roten av USB-stickan. Och här kan vi då se att vi har tre filer plus originalfilen. Vi har en autoexec.bat-fil, vi har en efiflash.exe-fil och vi har själva BIOS-filen. BIOS-filen är döpt med samma namn som ert moderkort. Och ändelsen står för vilken version av BIOS ni har tagit hem. Är det så att ni har flera BIOS-filer till en och samma moderkort så kan ni spara dem på samma ställe då ändelserna är olika på samtliga BIOS-filer. Det vi kommer använda idag är själva filen med ändelsen för versionen. Autoexec.bat samt efiflash.exe är ingenting vi använder idag. Och det är en helt annan process att uppdatera med dessa två. Det vi gör nu är att vi låter USB-stickan sitta kvar i datorn. Det enda vi behöver göra nu är att starta om den. Och under uppstarten nu av datorn så ska vi trycka ner en tangenten. Och genom att trycka ner en tangenten så kommer vi komma åt själva BIOS-uppdateringsdelen av moderkortet. Så låt USB-stickan sitta kvar. Se till att den är ansluten i en USB 2-anslutning. Är det så att ni inte har USB 2-anslutningar bak på moderkortet, se till att använda de dedikerade portarna som är även lämpade för tangentbord eller möss. Så se till att starta om datorn och var beredd på att trycka ner end-tangenten. När ni väl har sedan kommit in i själva QFlash Utility som programmet kallas så ser ni här att vi ser modellnummer, vi ser BIOS-version, vi ser BIOS-date. BIOS-date är alltså den versionen som är installerad i datorn, alltså inte det datumet ni installerade in den. I det här fallet har vi en F3K som version på modell F2A85X UP4.
Vi ser även tre menyalternativ här. Vi har Exit Queue Flash, Save BIOS to Drive eller Update BIOS to Drive. From Drive. Och i det här fallet ska vi välja Update BIOS from Drive. Navigera i menyn med hjälp av P-tangenterna och tryck på Enter. Vi ser enheten som är ansluten till datorn. Och i det här fallet tar vi en USB-sticka. Trycker på Enter på den. Och här ser vi då samtliga filer som vi såg i Windows. Autoexec.bat, BIOS-filen och EFIFlash.exe. Och originalfilen. Namnet på BIOS-filen bör nu jämföras med moderkortsmodellen som ni har. Och ni kan enkelt göra det genom att se modellen här uppe. Det står F2A85X UP4. Och vi ser 2A85X UP4. Anledningen varför inte F1 syns är att BIOS-namnet är anpassat för 8 tecken. Och vi ser med versionsnumret som är F3K. I det här fallet har vi redan F3K installerat, men för att visa hur det här fungerar så använder vi samma BIOS. Navigera ner till F3K eller er BIOS-versionsfil och tryck på Enter. Systemet kontrollerar då att BIOSen är lämpad för moderkortet. Observera här att är det så att ni får upp en varning att BIOSen inte är korrekt, bör ni välja No i menyn och se till att ni har tagit hem rätt version. Även viktigt här att ni har tagit hem rätt revisionsversion av BIOSen så att ni inte installerar fel revision till ert moderkort. Här återigen så ser vi modellnumret, BIOS-versionen, datum och en fråga ifall vi fortsätter att uppdatera BIOS. Vi ska välja Yes här. BIOS-uppdateringen kommer ta en liten stund. Och när vi har kommit till slutet så startar vissa datorer om per automatik. Den här modellen av datorn kommer komma upp en fråga och jag kommer demonstrera hur det fungerar. Nu när BIOS-uppdateringen är klar så i det här fallet så kommer det upp en fråga ifall jag vill stänga av datorn eller att starta om. På vissa system kommer inte den här frågan upp utan efter verifiering kommer det upp en ruta där det står att datorn startas om inom 3 sekunder. Vilket fall som helst så bör vi gå in i BIOS efter nu när BIOS-uppdateringen är klar för att bekräfta att våra inställningar är korrekta. Även att tänka på att alltid efter en BIOS-uppdatering starta om datorn för att genomföra inställningarna. Så i det här fallet väljer vi Reboot och är beredda på att trycka ner Delete-knappen på tangentbordet, vilket låter oss gå in i BIOS. I det här fallet ser vi att vi ser 3D-vyn av moderkortet. Ifall ni har den här vyn kan ni trycka ner Escape för att hoppa över den. Och här ser vi då i första steget versionen av BIOS. Vi ser att det är F3K. Det jag ska bekräfta nu är att min hårddiskläge stämmer överens med vad jag vill ha. Under Peripals moderkortets BIOS så kan vi även se vilket om vi ska köra RAID, om vi ska köra IDE eller AHCI. Är så att ni har installerat systemet i AHCI-läge så måste ni ställa tillbaka det till AHCI, annars kommer inte operativsystemet att starta upp korrekt. Så gå in i Peripals, se till att on-chip SATA-type är i korrekt position.
Och här ser vi då att om jag trycker på Enter, jag kan välja RAID, AOC eller Native ID. Och i det här fallet använder vi AOC på det här systemet, så jag väljer att låta BIOS behålla den inställningen. Och när jag är klar med den så går jag tillbaks ännu till höger och väljer Save and Exit. I det här fallet väljer man Save and Exit och frågan kommer upp ifall man vill spara inställningarna. Vilket man alltid bör göra om man har gjort några ändringar. När ni valt Yes kommer datorn starta upp och Windows gå igång. Tack för att ni har tittat.